Ja, kära vänner. Då är det Sveriges nationaldag. Och det får man ju säga är en rätt så speciell tillställning faktiskt. Det måste man ju tillstå i det här läget. Vad betyder det här med nation egentligen? Den svenska folkstammen. Vad har det här bäring på? Det här är konstigt begrepp alltså. Nationalstaternas bildande 1648. Hur hänger allt ihop? Ja, hur hänger det ihop liksom ens? Sådär. När folk börjar tänka på de här grundläggande begreppen. Det verkar lite fel alltså. Carl Bildt, han har också börjat tänka på de här grejerna. Undrar varför. Han är väldigt på bollen numera sådär. Fast lite på ett konstigt sätt. Fast ändå lite bra. För folk reagerar. Den svenska befolkningen har börjat vakna. Ordentligt. Det är helt klart. Och vi skriver den 6 juni 2022. Det är en ny vecka. Och nya veckor, de börjar alltid med ett måndagsmys. Ja. Som alltid, det största av tack för allt ni gör i det här. Fantastiskt att se. Fantastiskt att uppleva. Fantastiskt att få känna. Det är det allting handlar om. Det handlar om upplevelsen. Det handlar om de egna känslogrunder och värderingar i förhållande till en verklighet man kan identifiera omkring sig. Och det grundar sig då på sin egen självbetraktelse. För bara genom en själv, eller bara genom sig själv, kan någon uppfatta sin omvärld. Så det spelar roll. Bara om individen utvecklar sin egen självuppfattning, genom självbetraktelsen. Ja. Bara då kan samhället utvecklas. Kan det vara så att någon har tänkt på det här? Fast kanske med ett lite mera sinistert syfte. Som vanligt. Tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten, och som vanligt tack för att ni följer den, ja, i grevens tid då på i kunskapsträdet, eller Yggdrasil, livets träd. Det är bra, det är bra. De har plockat upp en liten adept till. Så, som försynt och förskrämd. Nej, var med här nu. Nej, det var han inte alls. Den är jättebra. Starkt av honom att inte börja köra sitt paradämne i det här. Det var bra gjort. Faktiskt. Det gäller att bredda vingspannet helt enkelt. I det här. Hela tiden. Fantastiskt att få vara med om det här. Det måste jag säga. Vilken resa vi har gjort. Och det här kommer att bli bra. Det är det stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Det största som någonsin har genomförts på planetens historia. Det är fantastiskt. Fantastiskt. Ja, och politik, det är ju vad det är. Och många konstaterar att det är inte vad de trodde det var, helt enkelt. Och vi kan väl slå an lite på det här med nationaldagen. Vi kryper tillbaka till det till och från här. Och konstatera att en Märta Emilia Matilda Jörgensen, född Palme 21 december 1874, är en av de ledande figurerna bakom den svenska folkdräkten i det här. Tänka sig. En annan ställer bara frågan lite iskallt, om någon kattjäveln har folkdräkt på sig idag också. Nationalromantiken, jag undrar vad den syftade till. Ja, vad kan det vara? Det var nog inte någon form av partisering i förhållande till andra, det tror jag inte. Nej. En del kör ju hårt med det där, normen har köpt det med hull och hår alltså. Stolt nationalist. Ja, nationalism.
Jaha, folkstam, jaha. Men inga rasister? Nej. Det blir någonstans ändå befolkningen på en landyta, geografiskt betingad, så, som kommer att hålla över tid. Jag tror faktiskt att landytan blir äldre än vad människorna som bebor landytan kommer bli. Det tror jag. Mm. Och varför insåg man inte det? Eller gjorde man det kanske? Insåg man det här redan då? Ja, det är lite svårt att veta faktiskt. Eller? Ja, jag vet inte. Och det där får man ju naturligtvis tänka till på lite grann. Och i allt det här så har vi som sagt den här politiska cirkusen. Vad syftar allt det här till egentligen? Oh, vad kan det här vara för någonting? Och som de här tre adepterna då kom fram till på under sitt kunskapsträd där. Och ja, det är konstigt att ingen tar upp det här med ekonomin alltså på det sättet. Alla vet liksom att de här pengarna styr ekonomin alltså, och utan den här ekonomin så blir det ju inte mycket till politik förd, va? Men det har ju aldrig varit meningen heller i det här, i någon egentlig mening. Det har varit det i en opinionsbildningsmässig mening att det ska se ut som det är, men verkligheten är nu en gång den att det är inte politiker som bestämmer i det här. Det kanske man ska säga. Och nu börjar man till och med från öppen, eller så att säga från offentlig sida eller MSM sida och torgföra det här med att misstroendet mot Johansson. Och experter tror nu att Johansson avgår före omröstningen och Morgan får nog packa. Och frågan är väl då, ja, nu är det Stigbjörn som säger det här också, va? Och det kan man väl säga, så han är väl inte... Ja, Stigbjörn är snäll alltså, det är han. Alltså, jag har haft en herrans massa kommunikation och träffat honom i verkligheten ett antal gånger också och diskuterat olika saker. Och vi kan väl säga så här, när jag tog upp det här med pengarna med honom en gång i, ja, kanske runt 2005 eller sådär, 6, när plattformarna kom kanske till, nej, före var det ju förresten också, det var inte plattformarna då. Det var på bloggar på den tiden alltså, så det var ju före plattformarnas tid, det måste vara 4-5 någon gång då kanske. Och då förklarar jag det här med pengarna på mitt, vad ska man säga, lite naiva sättet skulle man kunna säga. Han är från Uppsala då, Stigbjörn Ljunggren, och professor i statskunskap där, och ja, han hade bara en sak att säga. Han, i den meningen ska vi erkänna då att vi ska inte helt utesluta risken för att Stigbjörn kanske begriper lite mer än vad ger sken av då. För jag förklarade det ganska ingående för honom, och han svarade helt enkelt bara så här att han kände sig som som Nalle Puh inför ett kopplingsschema. Nu vet inte jag om han var riktigt sanningsenlig i det här eller om han försökte liksom göra någonting annat. Ja, Sven-Erik Österberg, han förstod ju som sagt ingenting och tyckte allting var för jävligt. Ja, lite grann samma som Stigbjörnsson. Men sen blev han ju faktiskt ja, vice ordförande i Riksbanksstyrelsen efter det. Mm. Då, och ja, det är ett bra kvitto på att jag trodde att, så att säga, socialdemokratin gick faktiskt och det gick att komma fram den vägen. Mm. Ja, men nu är det ju som så här att då har ju Magdalena faktiskt lovat att, ja, får Morgan packa, va? Då packar hon också. Mm. Det är konstigt. Är det så? Mm. Fast å andra sidan verkar det ju inte spela så stor roll. Det var ju ena dagen, nu är det annat läge helt enkelt. Man kan säga det en del och säga en det andra. Ja, Margot, hon flät ju aldrig. Nej. Och Borisen spelar för att vinna. Mm. Men då måste det väl bero på vad man anser då är själva vinsten i den meningen. Det tror jag spelar roll. Mm, han kanske inte menar att vinna på det sätt som alla andra tror att han menar att han ska vinna. Han verkar ju väldigt insatt i många saker den där. Han är mångspråkig som fan. Alltså, och ett påbrå som, ja, vi ska säga, inte rimmar allt för illa med Recep Tayyip Erdogan. Nej, det gör det inte. Det ger nog en viss resonans i de här sammanhangen. Recep Tayyip Erdogan, han pratar ju gärna om djupa staten och hur han liksom inte vill säga att det här har varit då sedan 20-talet och kemalisterna bara. Det har alltid varit så här i Turkiet helt enkelt. Det är inte den djupa staten.
Konstigt här alltså. Kan det vara så att Recep Tayyip Erdogan och Boris Johnson kanske gör vad de ska för att motverka den djupa staten? Det här är faktiskt koordinerat med Donald Trump, Xi Jinping och Vladimir Putin. Kan det vara så? På amerikanska medier börjar man nu flagga lite för att det skulle kunna eventuellt vara på det viset. De är inte riktigt säkra. Det lär visa sig. Ja, det lär visa sig. Vi gick ju lite före i den meningen och torgförde det här som med viss absolutism. Men vi har i kraft av vår förståelse för hur systemet fungerar och det moderna krigets sammansättning i beståndsdelarna av det här. Och det i förhållande till vilken roll som svenska globalistiskt drivna företag har i den här ekvationen eller i det här ekvationssystemet. Så vi vill nog påstå att alla vägar i den här gången kommer de inte leda till Rom i alla fall. Det är säkert. Och jag tror någonstans att svensken kommer tycka både gott och ont om det här naturligtvis. Så är det ju. Och det blir speciellt nu. Det kommer att bli väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Alldeles jävla säkert. Jaha, och vad ska vi säga då? Vapen som används i krig i Ukraina riskerar att hamna i händerna på gängkriminella. I Sverige varnar nu plötsligt polisen för, enligt Ekot. Och jag vet inte, det här är ju en stingoperation alltså. Och det handlar om optiken, det handlar om folkbildning. Ja, att vapnen inte finns att tillgå på något enkelt vis i Sverige, det tror det var helt säkert. Man skulle kunna säga att bara köra in alla de här båtarna i Stockholm. Men det får ju Pearl Harbor att framstå som jag vet inte vad. Jag menar, det hade liksom en skyttepluton med granatgevär och pansarskott på öarna fördelade ut där. Alltså, det blir ju så där alltså. Och sen hela tiden skjuta på dem som ligger i lä om de vidare ankommande. Och så att man ligger så att säga i skydd och skyl bakom dem mot eldgivning. Ja, men det måste vara, det är ju en toppen idé att ta in allt det där genom den trånga farleden in. Inseglingen. Eller de kanske tänkte gå genom baggestäket. Eller kanske inte. Jaha, ja. Enligt poliskommissarie Gunnar Appelgren, en from konstapel, skojar väl lite och säger så här. Finns det en hög risk att flöden av illegala vapen kommer hit? Jo, det kan det ju synbarligen göra. Men man har nog sett till att de här vapnen i alla fall inte finns att tillgå. Och att de har levererats till Ukraina behöver ju inte ens vara sant i heller naturligtvis, utan det här handlar ju om folkbildning och att, ja, så att säga, det var medierna förmedlar för någonting i de här sammanhangen som kommer vara avgörande, verka avgörande. Och finns det vapen så finns det en marknad, menar då Appelgren. Och ja, finns det konflikter så finns det behov av vapen, och vi har konflikter i Sverige och har behov av vapen. Han menar förmodligen inte sig själv inberäknat där eller inbegripet, utan han menar förmodligen sådana som plägar att använda de här vapnen på ett sätt som inte är gynnande för det allmännas bästa, vilket å andra sidan Appelgrens verksamhet inte heller har varit i någon utsträckning värd namnet. Eftersom den djupa staten är vad som kontrollerar det svenska statsskicket, eller då Stockholms byråkrati som är så vackert väljer att kalla det här för. För det gör man internationellt. Och i nuläget kommer ofta vapnen som användes dödliga skjutningar i Sverige från krigen i den forna Jugoslavien på 90-talet. Det här tog vi om upp förra gången, och rundgång på rättsväsendet lär komma i fråga igen och igen och igen. Och på tal om ljudbilder och Fabro Barbro då, höll jag på att säga. Men det här med ljudbilder, så har vi försökt rätta upp det här med ljudet på mysen nu. Och vi hoppas att det blir lite bättre. Och jag hatar den där jävla rådemicken, så kan jag slippa den så
gör jag gärna det och hoppas det blir lite bättre idag, så ska vi trimma det här lite mer då då. Och ja, det är som det är nu helt enkelt. Polisen varnar svenska gäng kan komma för att få vapen från kriget. Och man kan ju ändå bara säga så här att ur ett ukrainskt perspektiv kan vi säga så här. Legoknäktarna i Ukraina, om de får fingrarna på vapen, alltså vapenleveranser, då säljer de dem på en gång alltså. Rakt av. Så några miliser ska inte komma i kontakt med de här, och även om man förvisso kan då med fog säga att Säpo är politiskt, så får det ju ändå finnas gränser. Det kommer finnas konstaplar och personal som tycker att vad fan är det där för någonting? Alltså det är ju stendumt alltså. Ska vi köra ner vapen i massor dit? Och sen kommer, det kan ju de räkna ut alltså. Även om analysavdelningen så att säga, på säkerhetspolisen har arbetat i med lite fel kurs då, eller vad det ska kallas, så någonstans så finns det ändå skamgränser för vad de kan hålla på med i det här. Och det är ju den ena sidan av det här då, att man ger ju inte miliser vapen. Det gör man ju annars när man styr miliserna och sådär här. Men i Ukraina har ju det här spelet har ju pågått väldigt länge, och det är ju vad det är, va? Det är ju ingen risk att de tror att Vladimir Putin och Kreml kommer gå med på att de så att säga tillhandahåller den här typen av vapensystem alltså. Det är ju det. Och samma sak med det här när det blir längre skjutavstånd helt enkelt. Då hamnar ju, ja, det kan de räkna ut faktiskt. Och det är ju ingen som på allvar tror då liksom att ja, då kommer de här genierna då, miliserna, och så kommer de ja, mala på rysk territorium liksom. Det förstår de vad det skulle innebära för någonting, helt säkert. Helt säkert är det så. Så man får vara lite eftertänksam i det här och tänka på det moderna krigets beståndsdelar och så här, och konsekvenserna, militära doktriner, överraskningsmomentet. Ja. Det är ju konstigt. Om då Kreml säger att nej, men de som levererar vapen dit, de ska få betala alltså för det. Ja, don't you worry. Det kommer en räkning vad det lider. Och ändå så gör man det. Det är liksom precis som att man flaggar upp för att legitimera vad som komma skall ifrån rysk sida tillbaka. Tillbaka kakan alltså. Men är inte det konstigt att man gör det medvetet? Jag tycker det känns märkligt. Eller gör jag inte. Men ja, i alla fall sådär. Ja, lite spännande. Och analyserna fortsätter som sagt att strömma in om det här misstroendehotet mot justitieminister Morgan Johansson. Expressens politiska kommentator Viktor Bartkron, då, en riktig stjärna, blev underhållen när partiledarna diskuterade saken i söndagskvällens partiledardebatt. Vem sviker egentligen vem i det här då? Både Magdalena Andersson och Ulf Kristersson framförde sina argument med finess och återhållet raseri alltså. Ja, men ändå liksom, man kan uppfatta det så om man är extra trög i huvudet, men det tror jag inte faktiskt publiken till den här typen av verksamhet som vi håller på med i Mysen. Det är liksom inte nej, gubbelina. Ja, och Bartkron är väl då så att säga, ja, han sorterar in under den kategori människor som kanske inte ska ses som moraliskt fördömliga i alla lägen, är bara så. Jaha. Och därefter överraskade Ebba Busch då Kristdemokraterna med ett löfte om att inte rösta bort fler ministrar om Johansson avgår. Ett löfte som Andersson dessutom lovar att tänka på. Ja, bra politik och tv tycker Bartkron då. Kanske inte för Morgan Johansson då, hans närmaste krets dock då. Både Andersson och Kristersson har nu ett rätt stort ansvar för en regeringskris som den dräller in här nu, och det är liksom lite udda. Så Mats Knutsson i Agenda igår är ju inte heller känd för sin moraliska resning och andliga spänst, men han tror inte att den uppkomna situationen stärker politikernas och partiernas förtroende i väljarnas ögon, och det är ju vad man kan kalla för riktigt jävla pajas
optik alltså. Och det måste bli ännu dummare alltså. Och vi drar oss till minnes den här Axel Persson, bromsstoppsregeringen där. Det tog sin grund då i det här försvarsbeslutet 36, och det i sin tur hade bäring på försvarsbeslutet 1925 som vi har pratat om i 100 år då. Och vi har några upplagor av det där, alltså av den anledningen också. Det enda riktiga försvarsbeslutet egentligen, sen gick alla försvarsbeslut ut enbart och främst på att gynna det militärindustriella komplexet av någon svår förståelig anledning. Vad kan det vara för någonting då? Ja, de vill ju tjäna pengarna och enskilt vinstmaximerande. Det är ju faktiskt rätt praktiskt det där med att ha det offentliga finansierandes enskilda vinstmaximeringsintresse. Det är ingen idé att de försöker, ingen idé att tro att de försöker dra någon fördel. För de är, som man sa en gång, var det P.O. Nilsson eller var det Leo Lagercrantz? Jag minns inte, någon av herrarna sa i alla fall att det var en typ av stillsam, för att säga blygsam patriotism som drev då investorsvärlden framåt. My ass liksom. Mm. Det är för Sveriges skull alltså. Ja. Det kan man ju faktiskt tänka sig. Inte alls. Jaha, och grindvakten, han är i farten nu eftersom det är alla andra och Jallarhornet är kontrollerat. Men det går liksom inte att visa det öppet, utan folk måste vidmakthålla sina känslogrundande värderingar till en omfattning, då i alla fall en tillräcklig omfattning för att kunna fortbilda sig i sin egen revision av de känslogrundande värderingarna. Ja, och då får det bli som det blir. Och då kommer då numera den storbolsjeviken, numera då Andreas Cervenka naturligtvis, och han låter nu som den värsta, ja, vad ska man säga, ryska revolutionären nästan lite grann då, så här: arbetarna offrar sig men direktörernas miljonrullning fortsätter. Det kan komma en dag då tålamodet tar slut alltså. Vojne, vojne. Ja, det kunde man inte tro. Ja, han låter som en riktig kommunistisk agitator utan att för den skull lägga till att ja, men det var ju en kuliss. Jo, det var ju det, men de lät ju så där i alla fall då. Jaha, vad kostar en odugling nu för tid? Missnöjda människor kan lätt börja tänka elaka tankar. Exempelvis personer som står och förslösar sitt liv i en lång kö. Svaret, 5,7 miljoner kronor. Så mycket fick statliga Swedavias vd Jonas Abrahamsson i total ersättning förra året. Det var drygt 400 000 mer än 2020 då han avstod 10% av lönen i 4 månader. Flott gjort. Men då ska man komma ihåg att han i princip hela personalen hade skickat hem hela personalen med permitteringslön och 800 hade varslats. Jonas Abrahamsson tjänade under 2021 mer än 2019 före pandemin faktiskt. Och sen dess har bolagets omsättning halverats och miljardförlusterna staplas på hög. Coronaviruset är förstås inte vdns fel, så vitt det går att bedöma, men vi vet inte vilken roll han har i alla fall. Jonas Abrahamsson har säkert sina kvaliteter. Planering verkar och för sig då kanske inte vara en av dem, men Swedavia visar på ett problem som oftast uppstår när staten leker företag, och det där är ju lite konstigt alltså, det är lite anti. Marknadsmässig lön är inte alltid en garanti för marknadsmässig leverans alltså. En sammanställning som fackförbundet, man kan säga så här att i Stockholms byråkratins regionger alltså, eller inom Stockholms byråkratins fögderi, så är alltid enskild vinstmaximering det som verkar ledande. Det spelar ingen roll vad man har skrivit på innehållsförteckningen eller etiketten, det är liksom en underordnad pryl. Men det måste bli ännu billigare helt enkelt, så folk ser att det här är riktigt motsägelsefullt, och de här begreppen är ju liksom inte vad de har varit. Och sen att han försöker låta nu Cervenka som en kommunistisk agitator, det är ju, ja, det är som sagt, man måste hålla teatern igång nu fortfarande för att de här människorna lite längre bak i leden ska kunna haka på helt enkelt. Ja, det är ju någonstans, listan i det här alltså är ju lite pinsam. En sammanställning som fackförbundet SDs tidning Publikt gjort visar att
att flera statliga bolagschefer fick rejäla löneökningar förra året. Det är ju konstigt. Listan toppas av Vattenfalls vd Anna Borg som klockar in på sammanlagt drygt 21 miljoner. En ökning av grundlönen på 21% under 2021. Då. En annan vinnare är Postnords chef Ann-Marie Gardshol som höjde sin lön med 20% på ett år och tog hem 13,2 miljoner. Enligt Postnords ordförande Christian V. Jansson låg inga extraordinära prestationer bakom jättelyft. Istället har styrelsen plockat fram statistiker och ersättning på liknande uppdrag och insåg att oj, här blev det inte bra, säger han då. Ja, Christian V. Jansson till Publikt alltså. Sen 90-talet har cheferna från tre största statliga jättarna tjänat mer och mer i takt med att de har blivit marknadsanpassade. I Posten har vd-lönen gått från 2,2 till 13,2 miljoner, i Vattenfall från 2,6 till 21 och i Telia från 5 till 26 miljoner. Resultatet, Vattenfall har slarvat bort 170 miljarder på dåliga affärer. Posten har visat usla siffror och Telias aktier har lyckats med konststycket att halveras på 22 år alltså. Det här är ju liksom rena löjan alltså egentligen då. Och ja, vad ska man säga? Det är konstigt att ingen har sagt något ändå. Eller kanske det här handlar om att göra folk uppmärksamma på vad som händer i omvärlden i en större omfattning än de har gjort tidigare. Det blir lite dassigt det här med bröd och skådespelsvarianterna. Jag tror det går tungt där alltså på något vis. Och ja, sådär. Lönegapen mellan ledningskorridor och personalmatsal växer för varje år alltså. Att göra den kopplingen utläser inte sällan ögonrullningar i näringslivet. Inte kan man ställa kostnaden för utbytbara lönejon mot vad man får betala för att anlita toppchefer av internationell klass. Fackförbunden i Sverige också valt att inte göra någon större sak av att direktörslönerna hela tiden drar ifrån alltså. Och ja, man säger en miljö där allt färre rent mekaniskt funktionsmässigt på grund av valutafinansiella systemet måste bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, då är det ju som det är, kort sagt. Och det här gäller att exponera nu och skapa så att det bildas en optik som människor kan ta till sig och relatera sig själv. Och nu kommer vi ganska långt där när de ska börja kunna stå själva och peka på de här människorna. Och när man börjar säga då att ja, det här kan få dramatiska konsekvenser och det är klart att det kommer ju till den punkten att de här människorna kommer aldrig kunna visa sig på gatan och så vidare. Det är ju så, faktiskt. Mm. Det är ju så, men vi kommer ju inte gå så långt så att vi kommer se till att sista man är med på båten. Liksom. Det är inte det det handlar om riktigt, utan det handlar om att få fart på huvudrörelsen framåt då, så att säga. Vi har ju då i det här hela tiden poängterat hur viktigt det är då att man så att säga agerar så att i sin upplysning så att man skapar ledning för det här och man är den förändring man vill se, alltså utgör den förändring man vill se i sin omvärld. Och då kommer vi också fram till att konstatera att ja, ledare skapar ledare. Och idag var ju första gången jag vaknar till, eller var jag inte, jag vaknade långt tidigare, men jag upptäckte det i alla fall sen då att ja, visdomens träd hade liksom börjat blomma så här på nationaldagen. Det är ju trevligt att se. Och naturligtvis inte alls planerat och sånt där liksom, så fult. Nej, precis. Ja, frågan är alltså förstås enligt grindvakten här, hur länge svenska industriarbetare och tjänstemän är beredda att ligga lågt och se sina lönekuvert bli tunnare samtidigt som miljonrullning till företagsledningar fortsätter. Det kan komma en dag då tålamodet tar slut. Kanske är det närmare än vad många tror. Ja, då är det liksom lite uppviglingsvariant här. Och det är möjligt att det appellerar till några, det är inte alls omöjligt. Nej. Kanske rent av sannolikt, men frågan är nu vad som är problemet. Och om vi nu ska adressera det här som är verkligen problemet när det gäller ekonomin, så är det trots allt den inneboende funktionen, den mekaniska funktionen alltså. Och karaktären på det valutafinansiella systemet är skuldmättat, som vi kanske har nämnt någon gång. Sådär, ja, ni vet, ungefär. Och ja, vad ska jag egentligen säga? Jag har ju lovat att inte prata om det här så mycket, men ja, som sagt. Det finns klipp, och det här senaste klippet på Free People's Movement. Ett fantastiskt pedagogiskt klipp på engelska. Det är det. Mm.
Och få Sauron och Saturation är liksom ingen svårighet om man vill hålla på med analogier i det, i den meningen. Ja, som sagt, och vad är det egentligen vi firar i det här alltså? Ja, det är svårt att säga alltså. Är det bankernas maktbefästande? Är det avskaffandet av den reala kungamakten? Sån kan man ju inte ha då. Det är helt dum i huvudet om man tror det. Alltså, det går ju inte. Utan det måste ju liksom... Ja, det måste vara dolt alltså. Det är som man sa i Wallenbergsfären där. Alltså, det finns oskrivna regler för bankchefer helt enkelt. Och ja, så måste det vara. I det här systemet. Men är det demokratiskt för den sakens skull? Vem är det som skriver om reglerna? Är det befolkningen kanske? Nej, är det inte det? Nej, det är ju inte det. Det är någon annan då. Ja, känner befolkningen ens till de här oskrivna reglerna? Ska vi gissa? Jag gissar... kanske inte. Eller kanske... helt jävla säkert inte. I en tillräcklig omfattning. För då hade det inte sett ut så här. Då hade det varit revolution imorgon. Så är det. Vår roll är upplysning till ledning. Till vidare upplysning och ledning. Så är det. Och jag har ju fått det hedervärda uppdraget att sitta längst fram och flumma om jag bara vill sådär. Och en del blir ju väckta i tanken då. Det jag tycker att det, ja, och det bästa betyg man kan få, som jag har fått, det fick jag faktiskt här i veckan. Eller förra veckan. Och någon som skrev att han blev ju nästan förbannad alltså. För det enda man tänkte på när han tittade på mysen här, förutom dåliga ljudkvaliteten och allt det, men jag hoppas att det är lite bättre då. Ja, är det inte, han skrev inget om det. Men det var jag som var larvig där. Han sa det att jag tänker hela tiden på vad du inte säger alltså. Det är bara det. Vad är det du inte säger? Och då så försöker jag tänka ut vad det är. Och det är alltid någonting. Och jag brukar komma på det. Vad det kan vara. Och då kommer jag att tänka på massa nya saker. Helt plötsligt. Av mig själv. När jag har tänkt ut vad du tänker men inte säger. Jaha, sådär ja. Sådär ja, sådär ja. Ja, ja. Man menar alltså att det var rakt, kort och enkelt. Var ingen bra grej alltså, det skapade, det var inte tankeskapande, det var mer som att läsa innehållsförteckningen på mjölktetra. Ja, det är lite olika pedagogik det här, och därför är det ju som sagt det här med reflexiv kontroll, det är ju så att säga en väg in i den tankebanan. Vad är det som inte sägs? Vad som sägs är ju helt uppenbart, men det har ju å andra sidan i princip alltid ett opinionsbildande syfte. Man söker en effekt. Ett effektsökeri alltså. Och någon som har det här klart för sig, och det är ju vår lille hund då, Liljycke. Och idag firar vi den svenska nationaldagen då. Och många, eller några, argumenterar om vad är liksom... originaldelen i det här. Är det då så att säga 1523 och det verkliga oberoendet för nationen då? Eller är det då den här 1809 och den här nya konstitutionen? Ja, det där 1523 alltså, var inte det, vad var det för någonting där nu då? Det var väl någon sån här Handelsmonopolförbundet va? Hansan var det som var i farten då, ja. Just det, det var det ju. Men jag vet inte. Gustav Vasa där, var det så jävla bra det där egentligen? Ja, jag vet inte. Och sen gick det väl en 100 år så där liksom. Så kom ju Axel då. Ja, då accelererade allt det här. För då hade han uppfunnit en byråkratimodell. Ja. Jag kan ju tänka sig på Stockholms universitet på 70-talet. Då läste man i de sammanhangen folk som satt i förvaltningen. Skulle in i förvaltningen och så. De läste någonting som heter administrativ teknik.
Ja, det är lätt att göra associationer, kan man ju säga. Ja, och Carl Bildt, han är här och nosar lite grann på det här 1523 eller 1809, den här nya konstitutionen. Ja, har vi en konstitution överhuvudtaget? Nej, det har vi ju inte. Nej. Vi har ett antal grundlagar som ja, ägnade att ge sken av att det här står till på ett annat sätt än vad som gäller i verkligheten. Och det är en viss skillnad emellan det, alltså. Mm. Det ska man inte glömma bort nu här, alltså. Jaha, och vad ska man säga? När i det här då, han är ju dessutom särskilt sändebud, Carl Bildt, och i Ukraina tillsammans med Göran Persson och Jan Eliasson. Och man får ju någonstans tycka att det är lite speciellt det här med vapenexporten, och då vad det innebär att man ändå kliver i det på det sätt man gör, alltså. Och de här vapnen då säljs på Darknet, och undrar ju man kanske lite grann så här att, men Darknet där, alltså, att inte underrättelsetjänsterna kom på liksom att, eller Dark Web eller Darknet då, att de, och det med Tor också, att de inte kom på att göra det där, då skulle ju alla liksom, ja, där kommer vi undan liksom, vi skickar ut lite fiffiga typer som har lite trovärdighet, ja, så att säga, alternativsvängen, och så förespråkar de det här då. Att de inte kom på den enkla. Eller gjorde de det? Rent utav. Jag vet ju inte. Alltså det här med öppenhet och transparens, det är inte så dåligt som folk tror, alltså. Utan de som förespråkar det här andra, ja, sådär alltså. Sådär faktiskt. Mm. Det är en gammal käpphäst det här, och det är många som inte riktigt greppar det här, alltså, faktiskt. Och det är värt att beakta den här frågan. När börjar det här landet egentligen, och har det börjat ens i någon egentlig mening? Mm. Ja, men om den här, vad ska vi säga, entiteten eller intresseinriktningen har verkat ledande hela tiden, är det någon större risk för att det här egentligen har kunnat kallas för ett land då, i någon egentlig mening? Och när man blandar in nation i det här, då har man ett folkstamsbegrepp helt plötsligt, som någon indianstam eller vad som helst. Ja. Där i och för sig vem som helst kunde komma och gå, man svarade mot eller så att säga, kraven från övriga gänget då. Mm. Ja, det där är ju lite värt att tänka på nu, alltså. Jaha, och flygplatskaoset ger hopp om att recession kan undvikas. Och jag vet inte, flygplatskaoset runt om i Europa är ett av flera uppmuntrande tecken som tyder på att både recession och stagflation kan undvikas. Ja, det kan man ju säga att det kan. Man kan ju säga så här, folk kanske fattar nu att det här är helt hopplöst och säger att det här systemet kan vi inte, ja, kan vi inte ha kvar. Det lägger vi ner på en gång helt enkelt. Mm. Men det här måste ju gå över i små steg helt enkelt. Det går inte så fort, och då, för då blir det bara kaos. Och då kommer det finnas massa olika enskilda nyttomaximeringsintressen som kommer att lägga sig i det här för att gynna sig själva. Så är det också. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och sen kan man väl kanske då lite snäsigt då konstatera då att de här begreppen stagflation och nu är skuldmättan har inte kommit så där, internationellt har det ju kommit, men i Sverige har det inte kommit riktigt än, för den dagen är ju liksom, då är det ju natta, alltså. Det är en människa i princip i det här landet som har kört med det hela tiden, hela vägen, så, eller ja, hela vägen, det är en människa och sådär, så att det är klart att det, då blir det ju helt tokigt liksom, och jag skulle säga att det finns dokumenterat, det är som sagt, glömskan hos interneten är oftast överskattad, alltså. Mm. Det verkar snarare som att de har avlyssnat och lagrat mer data än vad många faktiskt föreställer sig, faktiskt. Jaha, 1944-06-06. Ja, där landsteg man i Normandie, alltså. Mm. Och hela den där verksamheten. Ja. Som sagt, konstigt, konstigt, konstigt. 2022-06-06, alltså, då har vi nationaldag här. Det är ju konstigt också. Mm. Vi vet ju inte ens vad
det är för någonting. Vi vet ju inte hur gammalt det här landet är. Vi vet inte. Hur kommer det så där egentligen? Man så säger, så säkert kan säga då i amerikanska fallet då att ja, the founding fathers där alltså. Mm. Den amerikanska konstitutionen där 1776 alltså. Mm. Men då hade ju ett gäng varit typ tidigt på 1600-talet eller 1638 då, så hade ju då Axel varit i farten och börjat kladda på det där också. Mm. Med sina indiska ambitioner. Mm. Konstigt det där. Men man vet att då slog några även och så var det lite sådär frihetskrig och sådär. Och frihet från kolonialvälderna. Mm. Ja, det är konstigt. Men det gäller att tänka efter. Det här med ja, Hesa Fredrik. Vi kommer tillbaka till det. Och, ja, 88 år sedan. Ja. Ja, det är ju lång tid alltså. Mm. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Bank of America, Deutsche Bank, Wells Fargo, Goldman Sachs förespår möjligheten av en amerikansk recession alltså ändå. Under de kommande 2 åren när amerikanska centralbankerna aggressivt stramar åt penningpolitiken för att dämpa konsumenternas efterfrågan och föra tillbaka inflationen till målet på 2%, skriver amerikanska medier. Den amerikanska ekonomiska tillväxten avtar redan alltså. Bureau of Labor Statistics rapporterade tidigare i månaden att bruttonationalprodukten minskar oväntat under första kvartalet. Det sämsta resultatet sedan våren 2020 när ekonomin fortfarande befann sig i en covid-driven lågkonjunktur. Deutsche Banks strateger ledda av Lucetti förutspår det är en lågkonjunktur som börjar nästa april. Med största sannolikhet kommer det att bli en mjuk kris, väldigt annorlunda än det som amerikaner upplevde 2008 och 2020, skriver Fox Business. Så här kan man väl kanske möjligen lägga till då att om Fed då som ska se till att strama åt penningpolitiken, minska mängden cirkulerande betalningsmedel. Mm. Och redan systemet i sig självt är i en utvecklingsfas där tillväxtkravet inte är blygsamt beroende på den ackumulerade räntekostnaden. Och det blir allt mindre blygsamt by the minute liksom. Mm. Ja, ja, visst alltså. Hur ska det gå alltså? Ja, det är lite grann det här som de riktigt enfaldiga liksom försvarar ju det här på något vis och säger att ja, det behövs ingen skuldavskrivning alltså. Skulderna är förvisso obetalbara och kan inte försörjas, räntekostnaderna kan inte försörjas, men de kan inte behöva skrivas av eller så. Nej, men då så. Vad är de värda då? De fordringarna. För aldrig betalt för dem och får ingen ränta för dem. Men de ska inte skrivas av. Ändå. Och alla de människorna som har de här skulderna som är ett växande antal. För att ett färre, allt mindre antal ska kunna bli allt rikare. På allt fler människors bekostnad. Nej, det är inga problem alls. Alltså. Det kommer folk att acceptera. Jag tror inte det faktiskt. Jag tror inte det. Det här handlar om pedagogiken. Det handlar om metoden. Det handlar om att människor ska förstå. Och som sagt, jag är så jävla tacksam för att ni finns alltså. Och det är fantastiskt att se när de här produktionerna kommer nu. Det är helt otroligt bra. Och vad alternativrörelsen ägnar sig åt i övrigt i det här landet, det blir ju liksom, ja, vad ska vi säga, det blir ju mest lite tragikomiskt eller ska vi säga. Nu pratar hela världen om det här amerikanska valfusket i den meningen att det, ja, kan man valfuska där, och nu är det ju Dominion upp, och ni kommer kanske ihåg det här ja, väldigt omtalade Facebook-klippet jag gjorde då om Dominion-maskiner och gjort så, och så det här var ju liksom då i anslutning till valet 20 år strax efter, kanske, eller om det var till och med var innan, ja.
2020, det här som Kent Werner tar upp och säger att det är tiotusentals som följer, det var det säkert också då, men så att säga, ja, men den Facebook-profilen jag hade då, det var ju med ganska stor sannolikhet nerlusad med bottar alltså. Mm. Och därför gjorde man som man gjorde då, för den där, det går inte att rädda. Möjligen kan man då använda det i någon form av process efteråt, det här mot Facebook då, som, ja, för det här är ju sparat då naturligtvis. Såklart alltså. Och ja, vi får väl se vad det blir av det där, men det här är någonting som kommer tillbaka. Och som också kommer tillbaka nu, det är ju det här att, ja, när Sverige så att säga börjar befinna sig i regeringskris som så många andra länder, och det här är naturligtvis uppsåtligt skapat också, så det var man inte orolig för det. Men det är liksom politisk teater för att människor ska få en bild som harmonerar mer med verkligheten. Så alltså, gallarhornet är kapat så länge man ställer inte an den här typen av, ja, äventyrligheter då, och utmanande djupa stater utan att ha planerat. Man måste ha planerat lika mycket som den djupa staten är djup i det här. Och det måste man komma ihåg alltså. Det går inte liksom att ta några stycken och mörda dem och sådär. Avrätta dem bara. Gitmo. Nej, det går inte. Det går inte. Det är som jag sagt tidigare. Det blir för barnsligt alltså. Och ja, Stockholmsbörsen är sämst i världen. Det förbryllar många. Ja, vad kan det bero på som sagt? Och Stockholmsbörsen är en av de absolut sämsta börserna i världen i år. Och det är lite förbryllande då det inte verkar ha med säkerhetshot att göra. Finlands gräns till Ryssland är 134 mil lång, dessutom har Finland strider mot Ryssland i åtskilliga krig de senaste 300 åren. 108 år, 1809 till 1917 ingick Finland till och med i ett storfurstendöme i Ryssland. Vad hände där 1809? Alltså då tappar man alltså Finland. Det var väl det som Carl Bildt tog upp också i det här. Men gjorde man det egentligen då i det här? Försvann alla de här svenskarna som var där då, de här svenska intressen, de bara gick upp i rök? Eller gick de bara under jorden? Ja, jag vet inte riktigt varför, men de pratar fortfarande, halva gänget i Finland pratar fortfarande svenska då, eller i alla fall en stor del av dem. Är inte det lite märkligt? Varför förstår man inte vikten av kommunikation i ett samhälle? Man har ingen som helst koppling, man fattar inte liksom att det spelar en, om inte avgörande så i vart fall inte en obetydlig roll, att människor når fram i sin kommunikation. Det begriper man inte alls i Finland, där är man helt tappad liksom. Det är därför de är så ordkarga, och det är därför de är så ordkarga i Norrland förvisso alltså, så kan man ju tänka sig, men inte riktigt på det sättet ändå, va? Det tror inte jag. Nej. Faktiskt. Nu utmanar Finland Ryssland med en NATO-ansökan. Det är hög risk i Taiwan. I Asien har Taiwan en värre problematik med sin stora granne Kina. Därför har Kina intensifierat uttalanden om att Taiwan tillhör Kina och därför ska införlivas. Nu när västvärlden är upptagna med Ukraina så finns risken att Kina passar på. Och ja, på Kinas gränskränkningar då ska man säga att de är ju frekventa helt enkelt. Och Stockholmsbörsen går i botten. Alltså vi har ju inga sådana här grejer som de andra har. Där har du inga inga börsfall. Jag vet inte. Vem äger egentligen den här börsen och Nasdaq egentligen? Ja, ens. Vem är det ens? Ja, jag vet inte. Det börjar bli lite tydligt kanske, jag vet inte. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Ja, nu alla är upptagna med Ukraina och man flaggar upp där. Det är konstigt som fan alltså. Ja, Finland och Taiwans börsutveckling under året borde återspegla de här säkerhetshoten, men så är det också alltså. Men Stockholmsbörsen är alltså ännu sämre, fast det är liksom, är inte det konstigt? I tabellen har, i en tabell så har SCB gjort jämfört med kursutvecklingen, och SCB just har gjort det här också. Gjorde de det med flit tror? Eller vill de förmedla ett annat budskap för att ingjuta förtroende i marknaden? Kände ECB plötsligt ett sting av moral, eller vad man ska säga, kanske den här stillsamma patriotismen, eller om det var violblyga patriotismen, eller var det den kanske? Helt plötsligt kände de bara,
Så. Ja. Det kan vara det kanske. Mm. Jag vet inte. De brukar ju annars vara lite lagda åt det här med enskilda nyttomaximeringsintressen. Vinstmotivet liksom. Det verkar vara lite av då... Ja, de här filantroperna såklart. Alltså, det verkar ändå vara lite av deras bakomliggande tanke. Men det kan vara fel. Det kan vara fel också. Jag är inte riktigt säker där heller. Alltså. Ja, i dollar räknade kurserna tappa över 20% som jämförelse med oljetunga Norge upp över 5%. Storbritannien och Spanien är i princip oförändrade alltså. Och det här är lite svårt att förklara då. Visst har Sverige flera högvärderade tillväxtbolag i det här då som värderingsmässigt påverkas negativt av högre räntor och inflation. Och den där, ja vad ska jag säga, det stycket var väl kanske inte det mest briljanta som har skrivits överhuvudtaget då. Men sammantaget är värderingen av Stockholmsbörsen i nivå med snittet i Europa. Detta trots att svenska och nordiska bolag har levererat ungefär 3% bättre avkastning än världsindex per år just för valuta under de senaste 30 åren alltså. Och som sagt, det här med valutaspekulation, är det verkligen realvärdeskapande? Mm. Är det värdeförädlande? Realvärdeskapande förädlingar, förädlingsvärde. Ja, det är konstigt det där, vilka konstiga ord alltså. Mm. Svenska företag, åtminstone de större, är välskötta överlag med starka balansräkningar. Och nordiska bolagskoden är om än lite omständlig i fullt klass, om inte bättre än den anglosaxiska. Jag noterar alltså att dagens PS börjar hålla sig med svängas med begrepp som anglosaxiska och sådär. Varför då alltså? Och Carl Bildt, han börjar prata om 1523 alltså. Och sådana här. Och då Hansans tid för Hans slutet. Sen tid för Hansan i vart fall. Alltså det höll på till mitten på 1600-talet ungefär. Ja, det här är ju väldigt märkligt alltså. Det verkar sitta ihop, och någon kanske känner man. Den här tanten Palme där som först med folkdräkterna, hon kanske kände någon också. Ingen alls kanske. Nej. Det är dags att tänka om. Stockholmsbörsen förtjänar bättre alltså. Ja. Det är ju lite speciellt alltså nu. Ja. De nordiska bolagskoden är om än lite omständlig, men ändå fullt i klass, som inte bättre än anglosaxiska. För att nämna den tyska där facket har veto och så vidare. Så förmodligen är det fortfarande gamla försyndelser som fungerar som en autopilot för de stora kapitalförvaltarna. Och det är dags att tänka om Stockholmsbörsen förtjänar bättre. Ja, frågan är varför ska någon jobba överhuvudtaget? Varför kan inte alla bara sitta och spela på börsen? Jag tycker det är konstigt alltså. Faktiskt. Det är ju mycket märkligt. Mycket märkligt faktiskt. Ja. Det är ju lite, ja. Jaha, och som sagt, man använder ju de här kulisserna hela tiden återkommande, och man kommer att använda dem in absurdum nu för att folk ska förstå att det här är ju liksom ingenting att hålla på med överhuvudtaget. Det är ju fan stört löjligt alltså. Ja, vi har en fantastisk tid att se fram emot nu, och det här är då, ja, samtidigt som den svenska nationalen, det ryska språkets dag. Där har man alltså en idé om att då, vad ska man säga, det där med språket, det är viktigt alltså. Det är ju helt klart. Och det börjar man torgföra i andra länder, eller i Ryssland då, i synnerhet just nu. Mm. Är det så att Sverige har bedrivit verksamhet i Ryssland som har främst att syfta till att destabilisera den ryska statsmakten, kan det vara så? Eller är man nöjd med den eller? Respekterar den? Det gör man inte, va? Nej. Men om man inte gör det, så kanske man inte heller ska förvänta sig då att motparten nödvändigtvis beter sig bättre än vad man själv gör. Jag tycker inte det verkar riktigt rimligt alltså. Ja,
Och europeiska imbeciller i sin iver visade återigen att de betraktar sina egna medborgare i sin verksamhet som fiender, inte mindre än ryssar alltså. I slutändan kommer ingen att få något, varken här eller utomlands. Och alla investeringar förvandlas i damm. Och man kan väl säga, i det här systemet som är skuldmättat, så är det svårt att se att det någonsin ens kan misstas för att bli en annan utvecklingsriktning än att bara bli pulver av alltihopa. Ja. Men som sagt, det här måste tas i delar. Och man börjar inte det här projektet bara för att rasera alltihopa. Och sen stå där och nu är allting paj och nu vet inte vi vad vi ska göra. Så är det naturligtvis inte. Man har naturligtvis en plan för fortsättningen också i det här. Givetvis. Och det blir ju lite grann så att vi blir ju tilldelade roller i det här utifrån vad vi har varit och vad vi själva tidigare har gjort i de här sammanhangen för den här utvecklingsriktningen. Det är ju så det blir också. Med viss automatik, viss given automatik helt enkelt. Ja, misstron och röstning mot Boris Johnson idag. Alltså han kan tvingas avgå. Det är rörigt på djupa statens avbytarbänk helt enkelt. Ingen vet riktigt var de ska sitta någonstans. Nej, det är lite konstigt. Sådär. Och han spelar som sagt för att vinna, men vad det är att vinna, det framgår inte riktigt ännu. Men vi kan ha hans anfader i salig åminnelse i det. Och kanske till och med dra det till att se det som en indikation på vad som komma skall i den meningen. Ja, och det här historien med Epstein och Clinton och ja, det har ju varit mycket konstiga grejer här kring dödsögonblicket och ja, ja, konstigt det där. Ja. Och ja, funnen hängande då i en hängsnara och så att säga skjutit bort halva bröstkorgen och ja. Det var ju konstigt. Men det var självmord. Ja, det blir ju lite löjligt naturligtvis. Och ja, det här med Ukraina överhuvudtaget börjar ju bli liksom rena lytisk, intellektuell lyteskomik då. Och här hemma i Sverige har vi den här kakabaka. Och det kan bli så att de ofrivilligt röstar emot alltså i det här. Och det kan bli så på grund av att hon säger så här, den politiska, eller man säger så här från Omnis sida, den politiska vilden Amineh Kakabaveh står fast vid hotet om att fälla justitieminister Morgan Johansson i tisdagens misstroendeomröstning. Men ett nytt möte som äger rum senare idag, säger hon till TT. Bålen ligger hos Damas och det gäller att socialdemokratin ska stå upp för överenskommelsen och inte vikas i Erdogan och Turkiet. Annars kommer jag tyvärr ofrivilligt rösta emot, säger hon då i ett sms. Alltså 174 ledamöter kommer att stödja Johansson, 174 vill fälla honom, vilket gör kaka tillbaka till utslagsröster. Det är helt otroligt alltså. En av Turkiet terroristkrasslad människa som sitter i svenska riksdagen och har utslagsröst i den här tillspetsade situationen. Och faller Morgan så har Magdalena Andersson pantat in sin politiska trovärdighet. Hon kört sitt chickens race där och slängt ut ratten. Och vi får se om hon har en reservratt i handskfacket helt enkelt. Vi undrar hur det är faktiskt i den delen. Ja, det gör vi kanske inte alls. Men i alla fall. Jaha, det här var konstig grej alltså. Wales till VM slog ut Ukraina i, och slog ut det blågula, ja, Ukraina i playoff alltså. Det var ju konstigt det där. Hur kan det bli så? Ett självmål också. Ja, imperiet svajar betänkligt. Berörda skådespelsindustrin. Det svajar också betänkligt. Inte mindre. Nej. Självmål som sagt, ja. Och
Elon Musk, han är förbannad på det här med distansarbetare. De kan gå och låtsas jobba någon annanstans än på Tesla, säger han. Men egentligen kan man säga så här också. Det kan man ju tycka. Så. Men det är väl så här också att spelar egentligen var någonstans människor utanför den realvärdeförädlande produktionen låter sägas, alltså, eller låtsas arbeta. Det kan de göra vad som helst. De kan sitta där och låtsas. Det blev ju inte till något i alla fall. Eller hur? Det är så utanför den realvärdeförädlande produktionen. Ja, vadå? Det är ju det som vi alla lever på då. Men att folk ska sitta och få massa betalt för att låtsas göra någonting som ska se ut som det har med någonting att göra i den meningen, det kan man ju... Det är ju lite konstigt. Kanske folk måste förstå det där. Ja, jag vet inte. Jag vet inte faktiskt. Det är svårt att säga. Volymen på krigsströmmarna är i alla fall inte så svårt att säga någonting om. De här måste mullra överväldigande faktiskt, och de måste skapa både rädsla och uppgivenhet nu. Det är viktigt alltså, för trots hotet då alltså, Storbritannien skickar raketartillerisystem alltså. Och ja, det är långdistansraketer då, och som sagt, det är vad det är i den meningen. Som sagt, får vi se vad det blir av det. Och man undrar ju då lite så här försynt i det sammanhanget om ett militärt alternativ då, istället för att tala om att man får de här vapensystemet. Om man skulle se det ur ett militärt perspektiv så kan man väl tänka sig så här, det kanske hade en fördel då rent operativt, effektmässigt, att inte tala om att man får det. Då är det ju kanske, ja, rent utav så att folk kommer för nära för sitt eget bästa. Ändå så gör man det. Ja, det hade nog inte varit en stor nackdel med viss återhållsamhet i exponeringen av information i den här frågan då. Och det här med, jag ska säga, ja, doktrinen om överraskningsmomentets effekter alltså. Är det verkligen så jävla värdelöst? Jag är inte säker på det alltså. Och det här måste man faktiskt tänka efter på när man tittar på dem nu. Och, ja, folk som håller på med det här och jag ska säga i strategiska sammanhang, de är inte hjärndöda alltså. Skillnaden är stor mot gemene man i den meningen. Faktiskt. Och som sagt, att vakna till en dag som denna för landet då, Kunskapsträdet podcast episod 6. Fantastiskt roligt alltså. Och det kan vi säga alltså det här att när ledning skapar ledare till ledning för vidare upplysning och ledning då. Och det här är ju lite komiskt också, för det är en från hojsvängen, en från finansbranschen och en från den tekniska produktionssvängen då. Alltså vem som är vilken kan ju kanske lätt räkna ut då i det här. Och emotionell självförståelse, monetärmekanik och geopolitik är vad det här handlar om då. Och... ja, därför har vi då i den här 1 miljon olika föreläsningar vi har åkt runt och gjort i det här landet stått på just de tre benen i det här. Och det här är ju en sån sak som vi tycker är lite konstig alltså, att man inte ens försöker från andra håll att göra någonting. Kanske man är tillsagd att inte försöka, för det ska liksom, ja, de har inte, av någon en eller annan anledning så har de ju inte gjort det själva. Så är det också. Av en eller annan anledning. Ja, det är alltid minst en del som saknas helt och hållet. Så är det ju. Ja, lite sådär bra att tänka på just nu alltså. Jaha, 1523, den 27-årige adelsmannen och upprorsledaren Gustav Eriksson Vasa har sedan 1521 som ledare för befrielsekriget mot danskarna varit svenskarnas riksföreståndare. Denna dag blir han under ett riksmöte i Strängnäs vald till Sveriges kung. Även om hela Sverige ännu inte är helt i svenska händer, Stockholm intas först på midsommarafton, den sista svenska borgen Viborg faller i händer. Eller svenska händer först den 10 oktober och fredens slut första året därpå, brukar kungavalet ses som det symboliska slutet på Sveriges medlemskap i Kalmarunionen.
vilket symboliserar landets nyvunna självständighet alltså, och därför firar man det här. Och ja, som sagt, det fanns inga handelsintressen bakom det här alls i något som helst sammanhang då. Nej. Det var inte bara en jävla teater. Nej. Och de här kungarna, de hade jävligt mycket inflytande i verkligheten. De här som höll i plånböcker och guld, de spelar ingen roll. Nej, nej, svårigen. Jaha, och en Disney-skådis dömd till 2 års fängelse efter en sexskandal. Och som sagt, det är ju lite sådär i spåren på vad som uppdagas i USA. Det är i spåren på dem. Så, ja, vad har egentligen Hollywood fyllt för syfte i de här sammanhangen? Vad var egentligen den här Tucker Carlson för någon figur alltså? Och var han politiskt aktiv också? I vilken rörelse, inom vilken riktning, genre och så vidare? Ja. Mm. Det är lite sådär. Och som sagt, de här flottbesöken. Varför stängde inte Ryssland? Eller någon? Varför slängde de inte in hela den här, eller stängde in den här Stockholmsarmaden genom att blockera inseglingen alltså? Vad fan gjorde de inte det för? Vad berodde det på? Jag vet inte riktigt. Märkligt, märkligt. Jaha, och Sergej Lavrov säger att ja, européerna kommer att drabbas av fattighet beroende på de här antiryska sanktionerna. Alltså, det är bara så alltså. Och ja, livskvaliteten försämras i Europa, inflationen ökar, tillväxttakten saktar ner. Det finns till och med ett nytt begrepp om de nya fattiga. Människor lider av det framväxande problemen inklusive prishöjningen. Många kommer att möta fattigdom, sa Lavrov i en intervju med och den offentliga kanalen Republika Serbska RTRS. Alltså. Samtidigt spenderas tiotals miljarder dollar på euro, dollar och euro på att beväpna Ukraina, noterade då Lavrov. Tyskland uttalade att det är viktigt för Berlin att inte stödja tyskarna under den svåra perioden av pristillväxt, utan anslå gärna då 100 ja, miljarder dollar för militarisering av deras land och i Ukraina. Ja, detta påminner många i Europa om att Tysklands uttalande om att det är nödvändigt att vända sig till den ledande europeiska makten kanske inte uppfattas så oskyldigt hela tiden då. Ja, den ryske toppdiplomaten underströk att Ryssland länge har tappat tron på västerländska staters tillförlitlighet och förhandlingsbarhet. Alltså. Han påpekade att Ryssland efter sanktionerna 2014 började förlita sig på sin egen kapacitet och kontakter med pålitliga partners. Han menar Sverige alltså. Ja, nej, kanske inte. Ja. De åtgärder vi vidtog gjorde oss till den största jordbruksmakten. Innan dess brukade vi importera mycket mat, undersökte Lavrov. Ja. Jag vet inte, ja. Faktiskt. Och ja, i England så har man då kört fram ett lagförslag som man, ja, så att säga, beordrar avrättning av andra, helt exempel. Om någon mördar i engelska kronans tjänst så går man strafffri alltså. Mm. Om, då bestämmer alltså vem som ska dö då. Ja. Ja, även om de brittiska myndigheterna har dödat och stulit och torterat i hundratals år är det dags för ett lagförslag som legitimerar de här utländska morden eftersom Afghanistan och Syrien och Irak och Jemen och så här behöver mer av de här morden. Alltså det är vad de absolut måste få för att det ska bli roligt att bo där helt enkelt i ja, en sån miljö faktiskt. Och ja, det här är ju, vad ska vi säga, det är ju jättedumt helt enkelt. Och 2007 antogs en lag om allvarlig brottslighet som gjorde det olagligt att uppmuntra eller bistå till ett brott utomlands. Ett sådant brott kan till exempel innebära medhjälp till attentat eller skicka information som ska användas i tortyrförhör. Alltså, den nya lagen som diskuteras kommer av sina andra behandling måndag kommer inte att tillämpas där det är nödvändigt för korrekt utövande av alla funktioner av MI5, MI6 och GCHQ eller de tungt väpnade styrkorna. Ja, vad ska vi säga?
Det här är ju fan rent bedrövligt. Och ja, men det är klart, det måste dra så här långt nu. Det finns inget annat. Det måste bli dummare. Det måste bli så dumt så tillräckligt många förstår att det här är faktiskt dumt. Och så här kan vi inte ha det. Folk måste ta sitt ansvar. Folk måste växa upp lite grann. I den meningen. Det är viktigt alltså. Ja, och som sagt, Nordkorea och deras bärare är ju en evig följetong. Och alla tror att de skjuter atombomber. Helt enkelt, sådär. Det är lite speciellt alltså, får man nog fan säga. Och som sagt, det här med den amerikanska valprocessen kommer att komma tillbaka som en tillbakakaka den också. De här människorna som blir utvalda, de är inte valda alltså. Det här är ju gjort genom röstfusk, det här är ju gjort genom alla upptänkliga sätt att fuska på som människan bara känner till. Och rätt många andra också för övrigt. Och vad vi sa från början i det här naturligtvis. Ja, en frontorganisation för då läkemedelsindustrin och biokrigföringsindustrin med en gul arm på en stav då och en världskarta med lagerkransar omslutande sig. Ja, vad är det där för något spektakel? Alltså blågul är den också. Zelenskyj sa någonting om den här blågula. Det verkar inte vara något bra det där med blågult alltså. Nu går 34 i himlen in och visar världen gul och blå liksom. Ja, men så kan det ju kanske bli ibland. Det här är lite speciellt. Och så att säga, efter bakslaget för WHO, nu arbetar man igen då på få till någon form av bestämmelse internationellt då på med globala regler och så vidare. Men folk gick inte riktigt mål på den här förra. Alltså, det måste köras mer. Alltså. Så är det nu. Och sen må man tycka vad man vill alltså faktiskt. Ja. Och som sagt, Tessa Fredrik får vila stämbanden idag. Han hör av sig om en vecka. Sådär. Det kan ju vara så kanske. Jaha. Och ja, det här med att äta kött och så vidare. Det är vad det är. Och så att säga. Proteinintaget är ju liksom lite avhängigt NPU-värdet, hur mycket nettoproteinutnyttjande går att använda till det. Byggstenarna är det frågan om, alltså man ska bygga vävnad och så. Ja, det är ju det faktiskt. Går det ens att ta upp alltså, att var i magtarmkanalen tar saker och ting upp? Ja, jag vet inte, men som sagt. Och Martin Stensö gjorde ett klipp igår tror jag. Och försöker SVT att väcka det svenska folket. Där är jallarhornet. Vem fan är det som bestämmer alltså? Vem är det som bestämmer och har bestämt vad och varför? Med vilket syfte? Jag vet inte. Ja, det är lite sådär va. Jag tycker. Ja, hur är det här med så att säga nödsändningar och ta kontrollen över sändningarna i Ukraina? Det kommer nog våra lider. Det ska vi nog inte helt bortse från risken för i alla fall. Ja, det är ju lite speciellt får man nog säga trots allt. Jaha, och på 100-dagarsdagen då i det här ukrainska kriget då så lämnar då Joe Biden ett starkt meddelande till Ukraina, så ge upp helt enkelt och så där va. Det får man nästan säga. Jaha, och den som talar om skattesänkningar i det här läget saknar förmåga att lägga samman plus och minus det där. I realtid. Konstigt.
de här penningtvättarna, de här skatteparadisen, de här kopplingarna till brittiska kronan. Skatteparadisens jurisdiktion. Är det ett problem? Jag vet inte. Det är konstigt alltså. Per Lindvall är en annan uppenbarelse av då Cervenka-mässig karaktär, och han är numera inne på telekomfiaskot, och från början vill han inte ens begripa det här med hur pengar skapas som ett problem alltså. Så jag vet inte. Det är, vi får väl se vad han tänker ta vägen i den meningen, och det är bara att googla Lindvall på bloggen som sagt, så ser ni honom i ett antal kommunikationer med mig och sådär, så det är väl egentligen inte mycket att säga. Mycket att säga det när man har förlorat 395 miljoner på börsen då, P4 Örebro, och vad tar pengarna vägen då när de försvinner från börsen? Hur mycket kan det försvinna från börsen utan att det liksom blir en katastrof i någon sammanhang eller i någon egentlig mening? Hur går det ens? Jag vet inte, men det är möjligt att göra. Jag är inte säker. Det är jag inte. Jaha. Och ska de hålla på med sånt där överhuvudtaget? Det vet jag inte. Ja, som sagt, Peter Wallenberg, han har ju väl så tydligt rätt ut en gång i tiden att ja, det finns alltså regler för bankchefer som inte behöver vara skrivna, punkt jävla slut liksom. Sen är det bara med det alltså. Ja, sådär. Och det figurerade massa uppgifter igår om Q och Trump och Trumps ålder. Så. Ja, kan det här bli egentligen? Och ofta när de kommer de här prylarna då så... Det är det spionsammanhang, det är lite Matahari nästan va? Lite Garbo. Lite Harry Winter. Lite midsommar. Så vi hoppas väl att hela den djupa staten får en väldigt trevlig midsommar i den meningen. Så kan man ju säga i alla fall. Ja. Jaha, och ja, de här labben, ja. Ja, det här med vattenreningen hotas av kemikaliebrist. Hur fan är det med det här egentligen? Ja, det är mycket som man måste tänka till på. Man ska inte sitta och tala om vad det här är liksom egentligen. Putin försöker koppla grepp om Afrika, säger då Omni, och jag vet inte heller alltså. Vem är det som finns där? Är det den djupa staten kanske? Eller det finns ingen djup stat där. Det finns inga utvinningsföretag typ som... Eller utvinningskopplade företag som då Atlas Copco till exempel. Det finns ingen kraftförsörjningsindustri typ som ABB. Eller, det finns inga telefoner i Afrika. Nej, men sådär alltså. Det är konstigt. En annan konstig grej är de här krogbrödernas imperium kan förlora alla alkoholtillstånd, och det har ju att göra med bakomliggande finansiering i sådana här sammanhang. Tänk om det finns fler som har det, alltså kanske till och med samma. Ja, vem vet alltså vad det blir av det här. Vem vet alltså. Mycket speciellt helt enkelt, och många har ju varit inne på bollen eller inne på banan här under gångna år, och det får man ju nästan säga är speciellt det också nu, så det kommer att bli väldigt speciellt i Stockholms restaurangmiljö i vad det lider nu. Det är helt säkert. Och en amerikansk polis då, eller sheriff, har då gjort eller väckt åtal mot det amerikanska röstförfarandet i en delstat. Ja, jag vet alltså. Det kan ju vara som det. Ja, och ja.
påven gör sig till tolk för tillvaron just nu och påstår en massa obskyra grejer. Och det där är ju lite originellt faktiskt. Så han säger så här till exempel: bland statscheferna finns det bara en som står upp mot ondskans makter. Räkna inte med Boris Johnson i England, räkna inte med Macron i Frankrike, räkna inte med Draghi i Italien, säger biskop Williams alltså. Och ja, det är ju lite sådär alltså. Någon försöker sätta stopp för det här. Men han sa inte Donald Trump, han sa inte Xi Jinping. Han sa inte Recep Tayyip Erdogan. Nej. Nej, nej. Nej, jag vet inte. Det kanske bara är så. Sådär. Ja, ja. Och i The Global News så säger man att NATO är dött. Och ja, ingen vet det bättre än deras grundande medlemmar i det här. Och ja, vad fan ska vi säga egentligen? Det är ju bara som det är. Och ja, många saker nu är ju liksom det här, det blir ju liksom lite Kafka-artat helt enkelt, får man nog säga. Jaha, i Norrland har vi ett Indien och här Mats som byggde järnvägar med sina telegrafer och fick sen köra vidare med samma sak i Indien som en konsekvens av det. Storbritannien, så lägger man ihop honom med Ivar Thor Grey. Och ja, som sagt, FNs specialrapport kritiserar Sverige inte levt upp det konventioner man lovat att följa. Och ja, som sagt, det här är lite speciellt faktiskt. Och Hitlers stabschef Adolf Heusinger blev chef över NATO. Vi har ju tagit upp de här grejerna så många gånger och på föreläsningar och i texter. Så, och mys och så. Så det är bara som det är nu. Och ja, som sagt, Erdogan vill att Hultqvist ska sparkas. Ja, tänk, håller han reda på det? Ja, tänk alltså, det gör han. Ja. Och jag vet inte heller. Alla sporter och allt det. Det är ju bara samma tema faktiskt. Det måste jag säga. Och jag tycker att det börjar bli lite knepigt att få liksom ett pedagogiskt grepp på det så där, eller komma med något nytt eller så där. Det är ju bara samma sak hela tiden. Och ja, därför är jag extra tacksam för att andra tar och gör det här och bryter ner det i en lagom nivå så där. Så vi kan hålla den fart vi gör framåt i det här, för det så där. Och ja, vad ska vi säga? En sammandrabbning då mellan Polen och Ryssland på Ukrainas territorium kommer att bli en konflikt mellan två stater. NATO kommer inte att blanda sig i det här. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Är det ett problem då med sammanhållningen i NATO i det här? Ja, ingen aning faktiskt och så vidare. Det är ju svårt att... Okej. Okay. Jaha. Kinas ambassadör i Ryssland, Zhang Hanwei, säger så här: vi måste en gång för alla avsluta USAs hegemoni med deras eviga önskan att blanda sig i suveräna staters inre angelägenheter eller staters angelägenheter. Det är ju lite sådär kanske vi ska säga, trots allt alltså. Och det här med nazismen, det är också speciellt. Så ja, jag vet inte. Sådär. Det är ju det här med att rabbla en innehållsförteckning, vad leder det till? Det handlar om att skapa processer, igångsättning helt enkelt. Få folk att börja leta själva. Ja, Wallenberg styr över 400 mediekanaler, skriver bladet. Ja, så är det ju. Det är inte mycket att be för. Finns inte mycket att säga egentligen. Nej. Jag vet inte. Man började manipulera det svenska vetet på 30-talet. Öppet alltså. Hur lång tid man hade hållit på före det, det. Men ja, det är vad det är här nu. Och NATO är dött. Och ingen vet det bättre än grundarna alltså. Det är ju så. Polisen är vad de är i det här. Jaha, och
ja, vi har en hel del att se fram emot i veckan som kommer nu, det är alldeles säkert. Och jag vet inte riktigt heller hur... Nu måste folk liksom ta sig samman lite, tänka efter. Och optiken kommer att bli klargörande, allt mer klargörande efterhand. Så är det. Och vi kan ju sitta och peta i det här, men jag ser inte sådär... Några sådana jättestora grejer. En kul grej, den här Robert Weil, skyggemiljardären. Det är en sån här kul grej. Alltså. Och möjligtvis är det så att han på ett eller annat vis hamnar i den här krogsvängen där. Alltså de här finansieringarna någonstans i det här. Så kan det faktiskt vara. Alltså. Det kan vara så. Alltså. Jag känner någon där som sköter det med krogarna åt honom på något vis. Alltså. Ja, den där liraren, han jobbade väl åt Robert Wall en gång och höll på med såna jävla kuponger, va? Var inte så? Jag tror det. Verkar ju konstigt alltså. Mm. Interpol, som sagt, svenska vapen kan hamna hos kriminella, det är ju speciellt alltså. När det gäller, ja, det här med Israel och de är på sin väg mot självdestruktion alltså. Ja, sådär, ja. Sådär. Ja, jag vet inte. Och som sagt, det här med att gå för långt före, det är en annan liten detalj här nu. För nu måste så att säga vidden på det här expandera. Det jag ska inte springa på längre före alltså. Nu måste vi ha en större homogen massa som rör sig hela tiden. Och det är ni alltså. Det är ni som gör det här jävligt bra. Och det mesta av det jag säger har jag sagt tidigare, för att inte rent ut sagt säga det jag sagt i årtionden alltså. Mm. Och det är ju som det är, vi har ju rätt i vad vi påstår, eller vi ligger ju hela tiden på rätt bäring i de här postulaten, eller vårt postulerande. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er och det är jätteskojigt att se resultatet av det här nu. När det här så att säga kristalliserar ut sig eller destilleras ner eller när så att säga kvintessansen kommer fram här. Det är fantastiskt. Det är vackert rent ut sagt. Och ja, otroligt bra. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här. Och ja, den här veckan har vi väl nästan ja, plockat hit förstärkning. Men ja, vi kommer naturligtvis vid påkallan då så att säga. Eller när det behövs att köra extra och korta. Ja, sådär. Och när vi har väl så att säga kommit någonstans där det här... Nu vet vi vad det här ska och det har vi vetat hela tiden och vi har sagt det hela tiden och det blir så hela tiden. Och nu är det ju liksom, ni vet vad det här är, ni vet vad det moderna krigets beståndsdelar består av. Ni kan bryta ner det här, ni förstår att det handlar om ja, opinionsbildning, ni förstår den mediala rollen, ni förstår alltså säga, informationshanteringsbiten av det moderna kriget, rollen som det spelar och så vidare, och ni förstår varför den djupa staten har kontrollerat de entiteter och delar av samhället som man har gjort, och det är fantastiskt. Det är bara att sprida det här och man kan ju inte säga att det saknas sådär jättemycket material på nätet om det här. Och det saknas framförallt inte visningstimmar på mig i det här avseendet. Och ja, det blir lite sitta samma. Så nu är det väl ganska så stor möjlighet att mysen blir lite kortare. Sådär. Givet att det då inte är någonting som ska behöva förklaras. För det är ju egentligen samma sak som vi kör igenom hela tiden. Och nu handlar ju mycket av det här om att ja, vi samlar ihop det och gör liksom sammanställningen av det. Och sen så kör vi på det här. Men det är ju liksom ingen idé att förklara monetärmekaniken en gång till när det finns de här poddarna till exempel. Och där har vi ju gjort små delar av det här då. Små tuggor för elefantbitar. För att det här ska vara smältbart. I den meningen. Mm.
Och sen har vi det här då med Hansan och det här. Det går de ju på lite grann nu. Så det har vi kört också. Men nu tar vi lite tyngre där. Vi kopplar till Gotland. Vi kopplar till Lübeck och så vidare i de här sammanhangen. Och tro mig, om vi inte kommer att hamna med rökstenen var det lider. Och den vikingabaserade merkantilismen. Lübeck var liksom, var det inte där han, den här killen Wallenberg, studerade inte han någon slags merkantilism där? Men det där med Mercator och den här kartan också, konstigt. Har ni hört någon säga något om det här någon gång? Känner de här varandra överhuvudtaget? Jag vet inte faktiskt. Det kan vara fel. Alltså. Jag kan vara helt ute och cykla. Alltså. Ja. Som sagt. Och vad är en annan detalj i det här? Det är ju liksom att man från amerikansk sida börjar man ju visa nu att alla kommer inte fatta det här. De kommer få åka bara. Helt enkelt, antingen de begriper vad de åker på eller inte. Och där börjar man ju köra upp då i Gateway Pandit då, till exempel då, när man intervjuar då ungdomar och så där, och det avslöjar liksom en klart störande bildningsnivå hos människor alltså. Och det är väl kanske lite det jag vill säga här nu. Nu gäller det att slita med, och då får det vara lite enklare helt enkelt. Vi ska gå framåt här alltså, och sen kommer de bakom ta hand om bredden i en större omfattning då, så att säga. Men det gäller alltså att tänka på hur det här spelet spelas eller måste spelas för att nå högsta möjliga verkningsgrad på insatsen. Man får inte slarva alltså. Så. Det är det. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att vi har gjort vad vi ska när halva regeringen i Estland får gå ovanpå regeringskrisen i Sverige och ovanpå misstroendeomröstningen mot Boris Johnson i England. Så jag menar, om man tittar då på den djupa staten i Europa och ja, runt Skandinavien och så här. Ja, vad blir det av det här egentligen? Vad blir det av det här? Jag tror det blir exakt som vi har sagt att det ska bli alltså. Och med det, kära vänner, så får ju vi säga att nu har vi klarat ut det här den här dagen. Och ni ska som vanligt ha det största av tack. Och med det så syns vi väl på onsdag om ingenting annat fantastiskt roligt händer under tisdagen. Sådär. Och det vet vi ju inte nu. För nu, jävlar, kan inte gå undan alltså. Så är det ju. Och då kan det ju vara så att det kan vara större grejer som man måste sätta utvecklingsriktningen för. Vad kan det här vara för någonting? Vad är det här för någonting? Vem tänker så här? Varför förmedlar de den här informationen? Vad är syftet med den här förmodan? För den förmedlas ju ändå någonstans. Av vilka intressen, med vilket syfte, varför? Är det så möjligtvis så att man räknat ut att man måste kontrollera de här intressena för att kunna driva det här opinionsbildningsmässigt? Genom reflexiv kontroll. Förr eller senare blir de här jävla dumheterna för mycket för människor i allmänhet. Och de står inte ut. Men när det gäller ungdomar i USA till exempel, så har man nu deklarerat att det där är jävla bottenlöst. Vi kommer att lämna dem alltså. Så är det. Och jag kan säga så här att en rätt så bra grej i Sverige, det är köttberget alltså. Köttberget inuti är en otrolig kraft alltså. Det är pensionärerna, 40-talisterna alltså. Det finns en brytpunkt där. Det är så. De må vara giriga och så vidare. Men tro mig alltså. När Per Nuder sa det här med köttberget. Då fanns det en viss frustration i det där. Han visste. Vad det där kan ställa till med. Man kan inte ha så många Stockholmsbyråkrater. Som helt plötsligt får för sig. Nu gör vi något åt det här. Det räcker nu helt enkelt. De är alldeles för ego för att släppa någon så långt över bron. De har sina sidor. Men de har en del bra saker också med sig. Så är det. Tänk om någon har tänkt på det. Tänk om någon har tänkt på det. Kan vara så. Kan vara så.
Ja, kära ni, jag önskar er en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag.